Jag har vint. Du tar färden. Eller att man går upp plus ner. Fríði, du creepy. Okej, jag är färdig då, Fríði. Köra med sig alla. Proceed with caution. Jag vill haft en större skärm på en nu. För så läck väck från som möjligt. Yeah. Men vad händer det, Levi? Det har vi inte tau. Vad händer det? Det har vi inte tau. Jag har det alltid. Wow. Floor 2. Shit. Jag floater i. What the hell? Jag har några antal extra. Kan floaters du av för det? Tror jag. 24. Nu är det 4. Förstå? 4. Jag just squawking. Cool with that. Kind of creepy about gallerier. Whoa. Did you hear that? What? Ah, det funderar det. Oh, no ferns. Okej. Vad är det? Okej, här. Jag behöver för sjönk nu. Benchen. Jag behöver bara en skärmsynare, men bara störst smiley, så jag blir glad. The hell? Jag hör så ding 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 ding. Och slår mig, ja? Ja. Slår sig, är det där? Ah! Shit! Ja. Kör fram med det, ja. Kör fram med det. Oh shit! Jag tar kör fram med det. Vad kan jag runt där? Alltså. Ah my god. What's the there? Holy fuck, det är sjukt. Shit, jag ont det. Ja, jag får det kommer. Ira chain shit. Men kan vara att det vi. Det finns inte där för det. Det är inte. Det klockor i ögonen eller klockor i öronen. Ja, dash. Han vet inte när det kommer. Skal också harsta det var svagt. Jag släppte keyboarden i musen nu. Hoppa i attret där. Man gånger bara om att man kan ju tjäna något annat på klockorna. Kind of, ja. Flores då? Du bara en dude. Vad Flores då? 13. 13, vad känns det? What the hell?